illness in some way. I'm taking out the skin to come into the flesh. Do you use different kind of tomatoes? Yeah, different kind, because each tomato got another taste, another color that will make a balance into the dish. You know, I'm not cooking the tomato. I never cook the ingredient. I cook the spirit of it. All his life, he feel the wind, the dust, the sun, the heat, the snow. So you can do nothing with this, because when you salt it, you cannot tell stories into the outer skin, because he knows everything. It's like a man that lives in the street. So you have to get into it. Yeah. So the way to do it is to upside down it. Here you see, he just keeps the seeds. Knows nothing about life but keeping the seeds. It's about understanding the animal. The life of the tomato. Yeah, the life of the tomato, the life of the creature. The colors are beautiful. The colors are beautiful, yeah. Kan ni se detta? Alltså, kolla in här. De är helt nakna och kärnhuset ligger här. De är vända liksom på, ja, det är insidan upp här. Det är nakna tomater med salt. Snygga. We don't have those tomatoes at home. It's a sunny country here in Israel. It's like a strawberry. Yeah, exactly. The same. It is like. Okay, look, some salt now. That is art, tomato art. It's just one ingredient, and that's what's so beautiful. One most little step, it's the olive oil. Ja, som ni ser så behöver matlagning inte vara så förbaskat komplicerat. Med bra råvaror som behandlas på rätt sätt. Här har vi tomater som är de förmodligen de godaste tomaterna du kan äta. De är rumstempererade, de ligger här dag ut och dag in. Det här är It's bara... yours, all yours for you. Oh, tack, det här är bara tomater och... Wow. Out parts of the... This is so simple and it's so delicious. Thank you for saying that, all for you. I like you and I like your tomatoes. Thank you. Thank you for saying it. Ja, helt galet att laga mat med den här snubben. Vilket skådespel! Och inte nog med det. Micke och jag får uppleva ännu ett skådespel på kvällen. När restaurangen fylls med hungriga och festsugna matgäster. Vilket party! So wake me up when it's all over. Det är viktigare att veta hur bordet ska se ut. Och sen efter det så bestämmer jag vad det ska vara på tallrikarna. Det här kommer bli sommarens sallad. Ja, det är Micke. Nu är det lite final. Nu är det på riktigt. Nu är det på riktigt. Jag vet nämligen, för Micke ringde mig ett par gånger innan jag åkte ner hit. Ja, men jag vill göra aubergine, jag vill göra aubergine, jag vill göra aubergine. Så du ska få göra din aubergine. Tack. Då tar du, då grabbar du tag i 3-4 auberginer. Mm. Ut på grillen för den är varm. Okej? Ja, då var det klart. Nu är det så här. Vi har massa goda grejer som vi ska laga. Vi ska göra en sallad med svarta oliver, apelsiner, harissa, kummin. Vi ska göra en israelisk sallad som man smaksätter med kanel, ju, eller hur? Vi ska börja med att skära apelsinerna. Skalad apelsin, så här. Då ska vi skära i skivor. Och vad jag har lärt mig nu under de här dagarna, det är ju det här att hemma så gör man allting så fluffigt och fint. Men det är ju... När man äter det så får du inte in alla smakerna i munnen på en gång. Så här ska vi försöka att skära ner det. Okay. Och det är det jag gillar. Så vi skivar apelsinerna. Mm. Okay. Mm. Kommer du ihåg i bilen på väg till Jerusalem? Mm. Du ville bli mer spontan. Jag tänkte faktiskt att vi skulle testa det här nu. Så du får... Med spontanitet. Mm. Så att en kvart innan gästerna kommer... Mm.
så får du börja att sätta bordet. Du får inte lägga upp varken jordgubbar, nötter, nada. Okej. Det, så blir, det blir en prövning det här. Ja. Hur känns det? Det var lite läskigt. Ja, det är klart det. Ja. Men jag sa att jag vill ju lära mig. Det blir jag perfekt. Behöver ju ordning och reda. Och gästerna kommer få vänta. Ja, de får vänta. Bra. Okej. Okay. Jobbar du på. Bra. Jag börjar med att riva vitlök av apelsinerna och strör sedan också över oliver. Vad vackert det blir. Mm, tar vi det. Men du, när du då har middag hemma, dukar du typ kvällen innan? Absolut, jag gör inte 15 minuter innan gästerna kommer, det kan jag tala om för dig. Jag börjar ju baklänges, jag tycker att det är viktigare att veta hur bordet ska se ut och vilket porslin jag ska använda. Och sen efter det så bestämmer jag vad det ska vara på tallrikarna. Okej, okay, och sen vad du ska ha på dig? Nej, det är inte någon big issue. Det räcker nog. Vi rör runt jag ska ha i lite mer vitlök. Mm. Och sen ska vi göra harissan och den här. Och det är en tunisisk chilipasta. Mm. Men just den här kombinationen med det heta, du har vitlöken, du har apelsinen, den salta oliven. Är fantastiskt trevligt. Man ska börja använda mer frukter i, just i matlagning, sallader. Du kan smaka på det. Vi ska ha lite koriander, vi ska ha lite kummin. Kan du också ta i? Och sen ska vi ta och ringla lite olivolja över. Ja, du tar det ovanpå. Okej. Okay. Gör vi. Och sen är det klart. Nu, vi ska bara smaka. Det kan vi göra. Så måste jag gå ut och kolla auberginerna kommer på. Mm. Spicy. Det var lite hett. Det var hett jädrar. Mm. Där kom det lite hett. Ja. Gott. Mm. Då sätter vi undan det i fatet och så ska vi göra den här israeliska salladen. Mm. Hämtar du dina tomater? Absolut. Så börjar jag fixa med den här lilla söta, söta israeliska gurkan. Du är så lugn. Jag trodde du skulle bli lite stressad över att... Men nu har du ansvaret, så att jag har ju släppt en del av det. Men jag har väl inte, det är dina gäster som kommer. Men jag skyller ifrån mig. Om de kommer hit och bordet inte dukat, då blir det ditt fel. Nej! Så, Micke, nu är det ju så att klockan börjar närma sig 7:15. Så att just nu så får du faktiskt lov att lämna... Att förbereda bordstyrkan. Att börja förbereda. De här har jag aldrig sett förut. Nej, de är lite roliga. De är skärpa. Du såg att jag väntade på att du skulle... Jäklar! Ja, vad bra, men då kan vi... De var jättesnabba. Men de är väldigt vackra. Åh, perfekt. Vet du vad? Kan jag få ha några så kan vi ha några i apelsinsalladen. Det här är ju faktiskt lite roligt när man har då ett träd, kompotsträd där ute. Så skivar vi det tunt och så blandar vi det med apelsinsalladen. Det blev väldigt gott. Med skal och allting. Kolla här. Perfekt! Som ni ser här, om vi är riktigt tysta så hör man hur det frasar. Jädra proffsigt grillade måste jag säga. Det är jättesnyggt grillat. Jag tar nu ser ni här, den israeliska salladen börjar att ta sig. Vi tar lite fänkål och skiva. Fänkålen går på, så ska vi ha lite vitlök. Vitlök, kanel, tjong. Och så tar vi lite sumak. Den ser fantastisk ut. Sumak är alltså ett bär som ofta används i mat från Mellanöstern för att ge en syrlig smak, ungefär lite som citron. Och så ska vi ha salt, olivolja och hackad rödlök. Och alla ni nu där hemma som tycker att det här går alldeles för fort eller som vill göra det här, för det hoppas jag, ni bara går in på recept.nu, där finns allting och lite till. Citronsaft ska vi ha på också, va? Och lite svartpeppar. Jag hackar. Så, då har vi alltså den israeliska salladen som är klar. Vi har fänkål, tomater, gurka, kanel, persilja, citron, olivolja och sumaken. Och så är det dags för Mickens grillade auberginer som jag börjar med att skala. Jag hackar pekannötter och så rör över ost, pressar lite citron
och ringlar olivolja över alltihop. Så avslutar vi med lite svartpeppar. För salt ska vi inte ha, för osten är ganska så salt. Och här kan man ju ta vilken ost man vill. Man kan ha en annan form av hårdost, man kan ha riven parmesan eller getost. Det kan ni faktiskt ta vad ni vill. Ja, kolla in. Det här kommer att bli sommarens sallad och lova mig det. Men ni måste prova det. Vi har den israeliska salladen med kanel. Alltså ta bara en vanlig sallad där hemma och så bara hackar ni ner den mer och så smaksätter ni den med lite kanel. Vi har auberginen, jag menar inte många ingredienser i den. Lite god ost, pekannötter, mandel, vad man nu har hemma. Och sen så har man en ganska så het apelsinsallad med svarta oliver. Smack it up! Nu kommer då en liten sås. Den här yoghurten heter Labneh och det är en yoghurt som är gjord på fårmjölk. Nu ska jag visa ett litet trick. Granatäpple. Hur man får ut kärnorna på ett bra sätt. Nu är det att granatäpple innehåller ju grenadin. Och grenadin är det man har i drinkar och grenadin är också det som är helt omöjligt att få bort på kläderna. Så att jag tillåter mig att just nu se lite lökig ut. Då tar vi och delar det, bara precis, man skär igenom skalet runt om. Och sen så tar man och delar det. Och sen så ska man bara slå ut dem så här. Så, jag har lite pistagenötter som vi bara precis drar på, så här. Vi ska på lite olivolja och lite svartpeppar. Nu är faktiskt allting klart. Gästerna kommer, för jag hör dem komma där borta. Jag tror att Micke håller på att servera vin. Allting är klart, så att, ja, då käkar vi. Red or white? Oh, välkomna. Eller shalom. Hej. Här är världen. Välkomna. Vad roligt. Men jag tycker vi har lyckats ganska bra här. Det är fantastiskt fint. Det är så otroligt gott. Det låter så mat. Tina, tack för en fantastisk dag. Och skål. Jag känner verkligen att jag har lärt mig en del av Tinas sätt att rätt spontant och utan allt för mycket förplanering sno ihop en middag för en 6-8 personer. Och att det är ju någonting som jag alltid har velat lära mig eftersom jag tycker att jag själv är lite begränsad i att jag är så välplanerad jämt. Det som har varit riktigt roligt är ju att Tina har bjudit in mig att vara delaktig i middagen innan. Och då har jag fått sätta min prägel på ingredienserna och vad vi skulle handla och vissa saker som jag kände är liksom en stor och viktig del av det israeliska köket. Och det var kul för att det kändes också som att vi delade det på något sätt, även om jag under själva matlagningen mer blev en halvtaskig assistent till Tina. Vi hade en helt tokig matlagning också i marknaden. Yes, Carmel Market. Mm. So we borrowed a kitchen. He was standing and screaming, "Breaker, breaker, breaker!" I think he's the only one. Vilken kille han är, Micke. En försiktighetsgeneral med full koll och ordning och reda. Något för Nordströms kan att lära sig av. Men så vill han nog egentligen vara lite mer helgalen. Som jag är kanske nästan jämnt. Vi har nu rätt mycket att lära av varann. Och mat är verkligen hans passion. Jag har fått en ny kompis helt enkelt. Och vilket land det här är. Här finns ta med tusan allt. Tur att Micke drog ner mig hit. För jag tror aldrig att jag hade kommit på tanken att resa hit annars. Ja, nu är det här programmet slut. Jag kommer att åka till Israel igen. Och tack Micke för att du tog mig hit. Tack alla ni som har varit med. Hej då! Hej då!